Men sen har jag förstått att ni har som en privat och egen domstol här på .se. Det låter lite spännande. Hur funkar det? Ja, det stämmer. Vi har en egen, jag skulle inte riktigt vilja kalla det för privat domstol. Jag kanske skulle vilja mer jämföra det med ett skiljedomsförfarande. Det är ett privaträttsligt alternativ till att gå till domstol. Det handlar om att vi vill tillhandahålla ett effektivt och billigt och rättssäkert förfarande för att lösa enklare domännamnstvister. Och det här har vi hållit på med sedan 2003. Då ändrades regelverket ifrån att man hade förprövning, det vill säga att alla domännamn prövades innan man tillät registreringen, till att man nu istället tillhandahåller en möjlighet att få domännamnet prövat i efterhand. För nu är det först till kvarn som gäller? Den principen gäller. Och då finns det, då när vi 2003 då när vi införde det nya regelverket så fanns det då ett behov av att man hade något sätt att hantera tvister i efterhand. Och sen när toppdomänlagen som är en specifik lagstiftning som träffar .se, när den infördes då fanns det också med ett sådant krav på att vi ska ha ett effektivt förfarande för att lösa domännamnstvister. Mm. Kan vem som helst ansöka om en tvist eller? Ja, absolut. Om det är så att du känner att du har en bättre rätt till ett visst domännamn, då kan du komma med en ansökan och där ska du då kunna visa att du har en rättighet till det här. Till ett varumärke till exempel, eller en firma, eller ett eget namn, som ett släktnamn. Då har du så att säga en rättighet i grunden som gör att du kan ansöka om ett tvistlösningsförfarande. Och sen så är det ytterligare två villkor som måste vara uppfyllda för att .se då sen ska kunna göra en överföring av domännamnet. Och det är att den som har domännamnet ska ha det i ond tro och inte heller ha något berättigat intresse till det här domännamnet. Och det här förklarar man egentligen bäst genom att ge ett exempel. Och vi har finns ett fall, nu kommer jag inte ihåg vilket år det kom, men för ett tag sedan då, som handlar om Robert Aschberg. robertaschberg.se. Det var någon annan än Robert Aschberg som har tagit det domännamnet och Robert Aschberg var då själv intresserad av att ha det. Och då lämnade han in en ansökan till oss som vi då behandlar enligt de reglerna som finns. Och då kunde han i det här fallet visa att han hade ju ett släktnamn, han hette ju Robert Aschberg. Så han hade ju en rättighet till det här domännamnet, en rättighet att stödja sig på. Och sen så hade han ju han kunde då också visa på att det fanns inget berättigat intresse. Den här som hade domännamnsinnehavaren hade inget behov av det här domännamnet. Och det var också registrerat i ond tro för att den här innehavaren hade försökt att sälja det här domännamnet. Så att då alla de här tre rekvisiterna eller villkoren var uppfyllda och då överfördes domännamnet. Det är viktigt att nämna också att det egentligen inte är .se:s egna förfarande, utan vad vi gör är att vi administrerar det här förfarandet. Men vi har 13 stycken experter, riktigt duktiga jurister, som hjälper oss med bedömningarna. De kallar vi för tvistlösare. Och det är de som avgör ärendena. Så det är de som fattar besluten. Och sen är det vi som administrerar själva förfarandet. Så det är inte .se som är domaren? .se är absolut inte domaren. Och det är viktigt att poängtera det. Hur många tvister är det ungefär per år? Det har stigit. Jag har varit här i 5 år och från början så var det kanske runt ett 30-tal. Och sen har det stigit över 40-50 och i år tror jag vi kommer att landa på ungefär 80. Vi har inte hunnit sammanställa statistiken ändå, men ungefär 80-tal tvister. Och det kan ha att göra med att vi sänkte priserna i höstas för det här. Så att vi införde nya regler när det gäller för privatpersoner och för småföretag. Så för dem kostar det nu 4 000 kronor att inkomma med en ansökan. Och vinner de då så att de får domännamnet överfört till sig, då får de tillbaka hälften av den summan. Mm. Och för större företag kostar det då 10 000 kronor. Okay. Men om man sätter det i relation till hur många domäner som registreras, eller .se-domäner som registreras per år, då är det väldigt, väldigt låg andel som faktiskt resulterar i en tvist. Mm, det är väldigt, väldigt få, det stämmer. Ja. Men om man är inte nöjd med domslutet? Om man inte är nöjd med det beslutet, då har man alltid en möjlighet att gå till domstol. Så att den möjligheten finns. Men det här ska ju ses som ett alternativ till en domstol för att du inte ska behöva gå den vägen i de här enklare domännamnstvisterna. Mm. För att domstolsförfarandet har ju mycket längre tid och det är mycket, mycket mer kostsamt. Och det kräver alltid att du kopplar in ett juridiskt ombud. Mm. Det behöver du inte göra i vårt alternativa tvistlösningsförfarande. Mm, okay.